Hjärtligt välkomna hit. Ja, ni tillhör ju samma organisation. Men ni ska inte behöva vara oroliga. För inom varje organisation kan det ju uppstå en liten kris. Och det är ju där som jag kommer in som terapeut och rådgivare med mera, med mera. Tänk att vi skulle börja med att presentera oss för varandra. För jag känner ju inte er, och ni känner ju inte mig. Då börjar jag så här, med att jag säger: hej, jag heter Åke. Och så svarar ni andra: hej Åke. Ska vi göra så? Ja. Då börjar jag då, ja. Hej, jag heter Åke. Hej Åke. Nej men det där, det är Klara, den är ju jättefint. Ja, nu vill jag att, att du gör likadant. Jag? Ja. Nu? Ja. Hej, jag heter Åke. Hej, hej Åke. Nej, men vad trevligt. Heter du också Åke? Nej. Men det sa du ju. Oj. Fast du sa att vi skulle säga likadant. Ja, då missuppfattade du nog mig lite grann. Du ska ju naturligtvis säga ditt eget namn. Ja. Hej, jag heter Mikael. Hej Åke. Ja, nu gäller det ju er också förstås. Okej, vi gör så här sen. Jag heter alltså då Åke. Och idag ska vi tala om att hantera sin rädsla. För rädslan finns ju inom oss alla. Finns det någon här som spontant kan säga vad hon eller han är rädd för? För rädslan finns som sagt inom oss alla. Jag själv blir väldigt rädd när folk skriker åt mig. Men då gäller det ju att hantera sin rädsla, kontrollera sin rädsla för att kunna gå vidare. För rädsla finns inom oss alla. Mikael, ja? Visste du väl rätt för någonting? Ja. Jag blir så rädd när folk säger ursäkta och förlåt. Äsch! Ursäkta! När folk ursäktar sig. Ja. Men gäller det alla typer av ursäkter? Förlåt! Då ska vi försöka undvika det. Tack! Ja, Karin heter jag, och som ni kanske förstår så blir jag rädd för saker och ting som upprepar sig. För saker och ting som... Och jag blir så hemskt mycket om ursäkt. Jag är Helen, heter jag. Och jag är jätterädd för att nysa. Ja, eftersom jag bär på en väldigt smittsam sjukdom. Ja, men vad är det som utlöser själva nysningen? Pinsamma, tysta situationer. Ja, men hur länge ska du vara tyst innan du upplever det som pinsamt? Ja, nu var det faktiskt nära. Förlåt? Ja, men då gäller det liksom bara att försöka hålla konversationen igång. Hej allihop, jag är lite sen, förlåt. Ja, nu uppfattade jag inte ditt namn. Lena, förlåt!
kommer. Ja, tack. Ja. Vi sitter här nere tillsammans och talar rädslor. Carina här, hon är rädd för saker och ting som upprepar sig. Och Helene för tysta och pinsamma situationer. Ja, men det kan väl inte vara så himla svårt att liksom bara försöka hålla konversationen igång? Åh nej, han har sagt det en gång. Åh, förlåt! Åh nej! Åh nej! Men vad är egentligen mitt problem? Ja, det är att jag blir så pinsamt. Det är att jag varje gång jag hör det där lilla ordet än mer ris och nu skäller jag som en hund. Det gäller inga andra. Nej. Okej då. Jag heter alltså då Åke och jag blir så rädd när folk skriker åt mig. Och Mikael här, han blir så rädd för folk som ber om ursäkt eller ursäktar sig hela tiden. Jag förstår ju det, alltså det är jag som har kommit dit, det är mitt fel alltihop. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Ja, nu när vi andra känner till varandras rädslor så är jag helt övertygad om att ni i Socialdemokraternas valberedning kommer att klara er panikångest nu alldeles utmärkt. Jag menar nu när den här gruppen ska flyttas upp. Ja, alldeles utmärkt. Tack vare mig. Men jag har ytterst en liten speciell fråga. Det är ju så att ni har föreslagit Veronica Palm som ny partiledare. Ja, men är ni alldeles säkra på att detta är så rätt val? Ja, här var det inte svårt att göra intrång. Jag presenterade mig nu aldrig ordentligt. Helene Karlsson, Folkpartiet.